Bravo! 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 Visa vad du har lärt dig nu då. Kryp bakåt. Kryp bakåt. Titta. Titta. Kom igen, Gordy. Kom igen då. Bravo! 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 Oj! Titta! Oj! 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 Där åkte du bakåt. Där åkte du bakåt. Ja. Och en till. Titta! Ja. Framåt då. Kom då. Kom då. Han går dit. Oj, oj, oj. Nu är du snart på väg under soffan här. Och det ligger nallen, ja. Ja. Så. Bra. Perdón el sueco.